Åh, vad härlig du är. Hej, är det bra? Fan, jag måste byta skor. Jag hade de här hela dagen igår. Förlåt mig. Nu känner jag mig skitjobbig, men det går på en sekund. Jag bara kände, jag sprang i de här jävla laserna hela dagen. Hej! Läget? Det är bra. Hej, vi kramas fast vi inte har träffats. Hej, vad roligt att träffas. Ja, detsamma. Hej. Hej. Hej, hej. Carina. Bert. Hej, ska du säga hej? Hej, tjena. Hej! Hej, hej! Hej, tjena! Hej, Wilson! Har dina kusiner kommit, Adrian? Hej, tjena! Hej! Hej, Carina! Hej! Åh, oh, vad fint ja. Du bor! Så fint och stort! Ja, det är väldigt stort. Gud, vad härligt. Hur länge har ni bott här? Sen i februari förra året. Vi har ju tokrenoverat varenda millimeter. Är det så? Och de millimeter som inte är gjorda, de är kvar. Vi håller på nu med tvättstuga i källaren och, och Anders håller på att bygga vinkällare själv. Han är ju så händig och han tycker det är så roligt. Och pergola? Ja, du vet, Anders har byggt. Han smäller ihop en pergola. Ja, han gjorde det. Hur hittar du honom? Han hittar mig. Var det så? Ja. Vad roligt. Han var faktiskt och tittade på ett jobb som jag gjorde och sen så skickade han ett mejl efteråt. Nej. Jo. Han skrev att kan vi ta en fika? Jag tycker du och jag verkar ha mycket gemensamt. Jag tror vi kunde ha kul tillsammans. Aha. Och jag kände att lite mycket just nu. Inte så jättesugen överhuvudtaget. Hur länge hade du varit singel då? 4 år. Så att jag var inte så att jag egentligen behövde ett betänketid. Sen började jag ändå mejla fram och tillbaka. Och sen började vi ringa. Och då pratade vi telefon varje dag. Och så sa han det. Tycker du fortfarande att vi ska träffas? Nu pratade vi telefon 7 timmar varje natt i en vecka. Alltså. Ja. Och vad tror du det berodde på då? Det är ett stort steg att slänga sig ut och vara beredd på att bli bränd igen. Ja. Hade inte Anders varit så pådrivande och liksom tagit den kontakten, då hade jag nog aldrig kanske träffat dig. Jag tror inte det. Jag tror inte det. Men efter första gången vi träffades så har vi nog träffats typ varje dag. Nej. Jo. I 4,5 år. Mm. Ja, det här var det som hände sen. Röda ja, du har ju dina favoritskor. Tänk vad skönt, va? Fick du äntligen på dig dem? Mm. Mm. Ja, men det är så konstigt. Man tycker nu är han ju snart 3 år. Det gick fort allting. Mamma, jag sätter på Bamse. Ja, spring inte pappa så sätter han på Bamse. Han är specialist. Han är specialist på att sätta på just Bamse. Anders! Kan du ta Adrian lite? Vi pratar.